Välkommen tillbaka till del 2 i The Art of Tuning. Förra veckan så gjorde vi en basic, en snabbstämning helt enkelt om en virvel. Och då hade vi ju mitt favoritskinn, ett Modern Vintage från Aquarian. Och det är ju ett skinn som ska påminna så mycket som möjligt av de här gamla klassiska kalvskinnen eller naturskinnen som man hade i början på 1900-talet innan Remo Belli var så smart och uppfann plasten som man använder i trumskinn idag. På den här trumman som ni ser så har jag ett gammalt naturskinn. Fantastiskt trumskinn, jättedynamiskt. Jättebra på alla sätt och vis. En jättestor nackdel är dels att skinnen är just gjorda av koskinn. Vilket gör att de är ju inte lika jämna och platta och fina som vanliga plastskinn. Sargen är också lite mer ojämn eftersom det inte är en vanlig metallram, utan oftast är det träramar. Och sen framförallt, den största skillnaden är att ett naturskinn ändrar ju tonhöjd efter luftfuktighet och värme och kyla och sådana saker. Så vill man ha de här gamla klassiska soundet så rekommenderar jag att man köper just Modern Vintage-skinnen från Aquarian, för det är de som låter absolut bäst av alla de olika märkena jag har testat. Så får man soundet från ett kalvskinn, men man slipper just nackdelarna som är. Förra gången så hade vi ett vanligt enkellagsskinn. Den här gången tänkte jag att vi skulle ta och titta på såna här skinn som har med inbyggd dämpringar. På insidan av skinnet så finns det en liten plastfilm som tar bort övertoner. Och likadant även i mitten på trumskinnet på det här så finns det en förstärkning. Vilket som tar bort lite av klangen, men som framförallt gör att skinnet håller mycket längre. Men först tänkte jag skulle prata lite om underskinn, eller sejarskinnet. Största problemet som jag finner nästan alltid med alla virveltrummor när jag är ute och spelar, om man spelar på backline som finns på plats, är att trumman låter dåligt. Man känner lite på överskinnet, men oftast märker man alltid problemet att det ligger i underskinnet, att det är alldeles för löst. Så stäm upp det, så att det är så att när man får verkligen ta i, får trycka ner i skinnet, va. Men annars funkar det precis på samma sätt som gjorde med överskinnet. Skruva åt det så hårt ni kan med fingrarna. Börja dra åt ett halvt varv runt hela vägen tills ni kommer upp så att ni får ett ordentligt motstånd i virveln så att sejaren verkligen kan fungera. För det är för löst så låter inte sejarmattan och då låter det mer som en dålig puka. Förra gången så gjorde vi en snabbstämning. Den här gången tänkte jag att vi ska utveckla lite till. Så vi har lagt på det nya skinnet som är ett Focus X, heter det här trumskinnet. Påminner om till exempel Remos Powerstroke. Evans har ju en uppsjö av sådana här varianter också, som de kallar för dry och liknande, där de helt enkelt tar bort övertoner. Vad man kan säga lite om det här med övertoner är också att det är inte alltid bra att ta bort för mycket övertoner, utan oftast vill man ha lite övertoner för att man ska få mer klang i trumman. Så det behöver inte alltid vara rätt, men lite beroende på vilken musikstil man spelar och vilken genre man är ute efter så kan det vara bra att dämpa ner den. Jag har börjat dra åt så långt jag kan tills jag känner att i det här fallet att den här lilla ringen slutar snurra, och då vet jag att då är jag nere så långt som jag behöver vara. Jobbar hela tiden diagonalt och hoppar över det. Nu har jag fått ner allting runt här så att vi känner att alla skruvarna inte går att dra åt mer för hand. Så vi fått skinnet platt och jämnt. Att det skiljer lite i stämningen, och det är det vi ska börja med nu. Jag tar stämnyckeln, drar det här fallet ett halvt varv.
trumstockar. Och här har vi ett helt okej bra ljud. Vad vi inte gjorde ordentligt förra gången var att se till att nu ska vi få samma ton vid varje stämskruv. Vad jag gör är att jag tar fingret och går runt för att hitta så att vi får samma. Och det är den här tonen jag vill ha i trumman. Sänker den. Lite för låg. Man kan också ta en stock. Och den stora skillnaden är ju nu att förra gången så hade vi ett vanligt odämpat skinn, alltså ett vanligt enlagsskinn utan någon sån här dämpring inuti. Vi satte på det skinnet, använde oss bland annat av slapklats som vi satte på för att dämpa bort övertonerna. I det här fallet så finns ju det redan inbyggt i trumskinnet från början. Och vi får ett ganska bra fokuserat ljud. Lycka till! Kolla gärna på filmen igen. Gå in på itsthebeat.se om ni vill kolla på några mer saker. Vi ses nästa gång. Hej!